Ja, nu var det börsklockan som stoppade optimisterna, verkar som. För de sista minuterna här nu så kom det in rätt mycket köpare. Och även om volymen inte ökade så där mycket, så var det nog rätt många här som trodde att vi skulle kunna nästan stänga på plus. Men det gick inte. För pessimisterna finns fortfarande kvar. Det kommer nog att fortsätta att pendla så här en stund till. Jag har gått runt och försökt att prata med handlarna här som normalt brukar uttrycka sig rätt tydligt. Jag hoppas att jag kan få tag på någon här innan de går hem ikväll. För nu vill man ju veta hur de egentligen ser innerst inne på fortsättningen här. För så länge volymen ser ut så här så ökar ju risken för att nytt kapital kanske inte kommer in. Och det är ju det som håller igång volatiliteten här. Och det är ju volatiliteten som många vill ha så att man kan göra lite vinster här. Men det känns rätt mycket nu i natt här som om det är mer semester än handel.